Ja, det gör jag. Negativ där kom. Enhet 1 till enhet som funkar det där. Nej, är negativt. Ja, då vet jag att det kom. Fan, blåljuset funkar inte. Nej. Vet du fan vad det är? För att jag saknar nycklar. I bilen? Ja. Ja, det här är enhet hett. Vi åker efter en svart SUV norrgående riktning. Har gjort lite trafikbrotten. Skulle behöva en till enhet som kan ansluta till enhet 1. Vi åker norrgående mot... Ska vi ansluta eller? Enhet 4 kommer att ansluta på det där kom. Vi får köra utan blåljus då. Jag råkar stänga av motorn för helvete. Då är enhet 1 här upp, uppdatering på ärende. Vi har trafikfortkörning plus rödljus. Där kom. Enhet 4, ja det är uppfattat. Klart slut. Jag ska se vart de befinner sig nu. Var är vi i enhet 4 eller? Vi har ju fått dock på yes, bilen precis innan bron till höger. Då fortsätter de köra motriktningstrafik. Vi har i dagsläget ingen blåljus för att kunna stanna. Där kom. Enhet 4 här, vart befinner ni er där kom? De är på väg södergående nu mot city där kom. Vi skickar precis för vi är där kom. Ja, jag säger där kom. Fan, blåljusen. Ja, vi har ljudet i alla fall. Höger, upp höger, upp höger. Vi kör så här då. Uppdatering är ärende då har vi tre personer sittandes i SUV:en. Åker just nu över 200 km i timmen. Kom. En och fyra ligger precis bakom er där. Kom. Då vi inte har några blåljus vill jag vita det lugnt med trafiken. Det kom. Ja, det är uppfattat. Det kom. Fan. Behöver ni assistent där kom? Eller vill ni att vi ska rulla vidare? Enhet 1 och 4 är de enda som behövs i dagsläget där kom. Ja, det är taget. Klart ut. Vi håller oss i ett par avstånd ifall att han gör någon manöver eller en liten fuling eller något. Jo, men precis. Vi kommer ändå ifatta nu enkelt som helst. Jo, exakt. Ja, blåljusen ska funka igen. Ni kan hålla koll på blåljusen. Ja, men perfekt. Jag vet inte om vi har så mycket bensin faktiskt. Nu
jävla gas han på. Jo, ja, vi har bensin. Ja, det är krock, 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 krock. Då har vi tillkall ambulans omgående där då. Alla dåligt. Oj, oj, oj. Hur mår ni? Kliv av bilen. Kliv av bilen. Vad fan betyder det? Jag kommer annars dra er ur bilen. Fångar du mig, Ebba Oak? Jag kommer dra er ur bilen. Ut ur bilen. Jag ringer ambulans. Tredje personen ut ur bilen. Lägg dig. Lägg dig. Ja, det kan jag. På tre. Ett, två, tre. Vänd dig mot bilen och håll upp händerna på taket. Du kan följa med. Va? Jag spärrar av fikan då. Mot bilen, händerna på taket. Då har enhet 4 och 1 stoppat bil. Efter krock. Sjukvård har inte tillgänglig så vi kommer behöva köra in där. Kom. Om du kan sätta dig. Så, ska vi ta en eller två? Med tanke på att ni är 3 pers. Ja, ni kommer få ta två då. Så ja. Vi tar 2 stycken med oss då med tanke på att de är 3 stycken i sin bil. Han hade en tång på sig. En tång? Är det vänligen att sätta dig? Ja, bit dig. Hur mår du då? Sådär. Ja, jag förstår det. Hur mår du? Man jäkla krock i alla fall. Huvudvärk. Har du någonting vast eller något på dig? Fick inte tag på någon sjukvård eller? Nej, nej. Inget vast. Kan jag kolla första öppenlådan i bilen? Ja, så titta. Ja. Har ni visiterat någon av dem eller? Nej. Var det han i blå som körde eller? Nej, det var han längst till höger där borta. Okej, då är det han som misstänkte. Nej, jag blev nedtäckad av en polis. Om du väntar lite där. Ja. Tjena amigo, vad är din namn? Hundrad. Det vi kan ta av han. Handfängslarna kanske, för det är nog han som är misstänkt där. Jo, men han hade en avbyte av. Jaha, okej, okej. Jag ville inte att han skulle sträckas efter det. Ja, men då så. Låter det om du ställer upp så ska jag ta bort. Ringade mig. Jo. Om man lugnar ner dig. Du Konrad, vi ska ta första förhör tänker jag. Du har får berätta. Nej. Fan, i action alltså. Ja, så kan du ställa dig mot väggen och hålla upp händerna igen där. Mitt är det för jag såg det körkort. Okej. Och var det därför du kände att du skulle köra snabbt och sådär eller? Och köra ett driftkit. Har du ett ID-kort på det? Ja, du var inte så duktig på att köra. Kan du ge mig övning i färdighet ju. Ja, den är väl. Och du Konrad, har du ID-kort på dig så kan vi göra. Och någon som ansluter på senaste? Ja, enligt 6 då. Jag tar den där lite tången så länge bara så får jag tillbaka den sen. Mycket jävla chabbelabbel. Konrad, vad sa du? Hade du ingen ID-kort? Nej. Vad sa du? Jag vet ju någon annan som har det som inte jag. Vill, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Nej. Jag förstår. Vems vill är det då Anton? Han har snott den. Va? Vad fan säger du? Du får tillbaka ditt ID-kort där alltså. Ja, tack så mycket. Okay. Jag vet inte om jag har varit kidnappad Om jag ska gå någon jag skulle säga att du har snott den. Får jag gärna sätta dig ner. Ja, det. Ja, tack igen. Jag återkommer till det. Det låter jävligt. Hur ser status ut? Hur mår du Konrad? Kan följa med här. Vård? Nej, jag har massa lite snurrig. Vad har du? Längst höger, Alvedon. Han kan jag få kolla på någon där Alvedon Konrad eller måste jag söka igen? Han tar att det är han blå där i mitten. Nej, jag vill kolla på köra ifrån polisen. Och se god. Han verkar inte ha det här körkort och bilen verkar vara stulen. Okej. Ja. Vänta, det var Konrad som körde eller?
Ja, precis. Han är i köpen längst till höger där, bredvid José. Och han ska ha då blivit hotad. Nej, stanna. Vad heter du förresten? Tja, vad heter du då? Passe. Passe. Ja, dricka lite. Är det lite törstig längre? Ja. Även när José har bättre folk på det där. Nej, han har ställt frågor. Åh, så nu jävlar. Hasse Aro heter jag. Hasse Aro? Ja. Vad fan? Hur mår du då? Ja, lite. Jo, men det har jag sett. Påbucklad kan man kalla mig. Ja. Men det är nog ingen fråga. Nej. Men det är bra att du mår bra då. Ja, det tror jag. Ja, hur känner du Konrad då? Ja, det är gamla. Vi drev en MC, eller ja, drev. Det var inte jag mycket, men jag var med i deras MC-klubb för många år sedan. Ja, okej, okej. Lost Police hette vi. Okej, okay, okej. Okay. Vad gör ni nu för tiden då? Ja, jag vet inte. Just nu gör jag inte så mycket. Det är off-season för Efterlyst, nämligen. Mm. Så då får man ju sysselsätta sig innan. Sysslar vi mycket med bankrån och kidnappningar och indrivningar och sånt där. Jaså? Vad var det som hände? Kan du berätta? Ja. Vad skulle ni göra nu då? Nej, vi skulle paintball tror jag. Ja, varför stannade ni inte från första början? Nej, det kan inte jag svåra på. Nej. Jag vet inte, de kanske har något olagligt på sig. Jag skulle visa till er att de jävlarna de behöver du. Nej, de har redan blivit det. Ja, det hoppas jag. Jaja. Så tar de att sjukhuset då kanske eller? Han säger jag behöver sjukvård. Eller? Nej, jag tror inte det. Jag kan nog behöva en Alvedon kanske. Ja, vi har inte tvingat att köra. Okej. Man kan ju bara bromsa upp och ut. Eller en flaska vatten kanske. Jag har tyvärr inte en macka. Jag kan nog gå och köpa en flaska vatten sen. Det är ingen fara. Har du en kaffe? Ja, kaffe som är så gott. Och så är det smörgås. Oh, tack så mycket. Det fanns bara en avbytartång, men det är inget olagligt. Ja. Du är inte misstänkt för brott. Jo. Så att du är fri att gå. Ska jag ta han i min bil eller? Vad gör du? Det, va? Vad händer? Varför går du fram? Ja du. Du bara lufta benen lite i frihet. Va fan? Alltså, ja, vad fan? Lite svårighet att lägga in här i. Ja, så kul det. Nej, vi har så här, vet du. Han får gå in självmant och jag ska så där får han gå in självmant. Ja, vänta. Det var så fan. Ja, så kul i fängelset, Konrad. Jo, jag ska slå ner det sen. Men du får jättegärna gå ifrån och avlägsna platsen. Jag måste lyfta benen innan fängelset. Jag är helt. Jag ansluter mig på det med hunden. Han ska vi beslagta den bilen eller? Ja, jag tänkte ta bilen till station. Sätt på Sätta på en bältet kanske också. På bältet, precis. Jag tänkte sätta göra själv. Men Bobby, nu sitter du i fel bil. Nej, jag ska hjälpa bara till, vet du. Så jag sätter på en bältet här. Tack. Så. Enhet 4, ni kör tillbaka till station, vi ses ja. Och yttre befälvilen kan fortsätta patrullering. Jag tar över ärende, jag tänker att jag kan få träna på det om det är okej för dig, Bobby. Vi ska hitta... Oj! Oj, oj, oj. Enhet 4 är efter en röd gammal Volvo ser ut som där kom. Är det taget över en assistans där kom? Behöver vi assistans på den här? Ja. Ja, det tycker jag, för att han kör väldigt. Ja, det kan vi nog behöva. Vi kommer åka förbi torget nu, där kom. Fem man slutar. Ja, det är bra enheten. Fortsätter förbi torget mot polisstation, där kom. Precis utanför polisstationen nu, kom. Jag känner dem, ifall båda ni två enheterna har visuellt så behöver ni inte fortsätta med den oss.
Om någon på station som kan ta honom ett ID-kort. Denna. Oh, det här vart ju pizzat. Var du inte... Jag kan ta hand om det där ID-kortet. Vi stannar väl dig precis? Upprepa det där, kom. Kenneth tar hand om kortet. Var det därför du körde ifrån oss, eller? Bra, Kenneth. Det är så jävla dumt ut det här. Händerna har bakat det. Åh, jag sträcker mig ordentligt här. Har du någonting vass på dig som kan sticka mig på när jag söker igenom dig? Nej, vi tror inte det i alla fall. Okej. Okay. Det beror på vad du hittar. Men det ska bara ligga en telefon och ett körkort. Eller inte körkort, men identifieringskort. Oj, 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 oj. Två baseballträn och ett dyrksätt på honom där. Nej, ja. Det är det inte gör. Det var lite det jag menade med att det beror på vad du hittar. Vad använder du baseballträna till? Ni har en kollega som har lite hål på huvudet och skägg som var med och stannade Anton Aron och Konrad Konradsson innan. Ja, det var vi. Vi var med där. Ja, kan jag få prata med den kollegan som pratade med mig då? För vi hade lite samma besvär då. Ja, du ska få följa med till stationen i och med hur du kör och att du inte har körkort där. Så att du kommer följa med till stationen. Nu får jag bara svara. Nej, lägg ner telefonen. Ja, jag kan inte prata, kom. Bobby till enheterna efter den här Volvo. Ja, vi har fått stopp på honom. Så jag... Tack så mycket för att det är bra. Korset. Jag lägger av med telefonisten. Ja, lägger du på den eller? Ja, vi klarar oss. Perfekt. Tack så mycket. Ja. Inga problem. Jag kollar upp bilen så länge. Ja. Nej, som sagt, det ska bara ligga lite dricka och mat och telefon där. Enligt femma tillbaka på patrull. Det är en annan person som har de här grejerna på sig. Ja, det är taget. Misstänkte jag gripen på ett station. Vad heter du för något? Hasse Öre. Ja, Kenneth alltså, är en i sex. Stämmer. Har du någonting i bagageluckan eller? Tre guldringar, en iPad och sen något annat. Han äger inget fordon. Ja, du får läsa dokumentation från NDT. Det ser ut som att det jag kan se så stor inget. Jag kan låna den. Har vi någon uppdatering gällande senaste larmet där? Ja, här är det bra. Svar nej, det är falskt larm där kom. Ja, det har fattat klart slut. Ja. Ska vi köra på senaste då? Enligt 5,1 sluter på senaste på ekonomen. Ja, det är uppfattat. Enligt 4 är redo för patrulleringen där kom.